Jesper Karlström, förlust mot Hammarby i derbyt. Vad går genom huvudet just nu? Nej, det är inga positiva tankar. Vad säger du om matchen? Ganska jämn match. Vi tar väl över lite i slutet av första, men då leder de redan med 2-1. Sen i andra så tycker jag inte alls att vi skapar nästan ingenting, känns det som. Vad är det som går fel? Jag vet inte, det är svårt att svara på nu. Derbyförlust och inte vidare i cupen. Känslomässigt sammanfattar, vad tänker du? Nej, vad tror du själv? Liksom? Det är inte... Det är klart det inte känns bra. Tack så mycket.